Hej och välkomna till ännu en vlogmas vlogg. Så jag ska göra någonting som jag inte är så jättetaggad på faktiskt. Jag ska bada Selma. Och det tycker hon absolut inte om. Och hon är väldigt svår att bada slash duscha. Jag hade väldigt mycket hellre duschat Siri. För hon liksom, hon bara ställer sig så här. Helt still. Men Selma är en sån som klättrar och hoppar och springer runder. Men hennes päls, alltså hon har så mycket... alltså hennes hår är så här matt liksom. Och så här liksom längst med huden. Så jag tror att det kommer bli så mycket bättre om jag bara kan duscha henne, schamponera henne. För då kommer mycket av det här håret lossna. Och sen kam henne efter det, så tror jag hennes päls kommer vara jättefin. Vi har ju liksom inte så här ordentligt duschat henne på 3 år kanske. Jag tror faktiskt att det behövs. För det kvittar hur mycket jag än kammar henne. Jag kammar henne liksom varje dag. Så det blir liksom inte riktigt bra. Så jag tror att det är det som behövs. Så jag har så här kranat upp ett litet bad till henne där. Och sen där är vatten och en liten sån här grej så att jag kan hälla vattnet på henne. Jag ska försöka göra så istället för att liksom spola vattnet från duschmunstycket. För att det låter väldigt mycket. Och här ligger hon helt ovetande om vad som komma skall. Det kommer gå så bra. Det kommer gå så bra så. Vi ska bada lite. Ett litet julbad. Jag vet att det här kommer du inte tycka var alls roligt. Men ibland måste man göra saker man inte tycker om, Selma. Oj! Oj, oj. Okej, okej. Okay. Nu. Du vet. Okej, vi ska inte sätta dig i den. Du tyckte inte om baljan. Kan du komma här? Om du står här. Kolla, vatten. Ooh, vad kul. Ja. Om du står här. Stänger vi denna lite så. Oj. Det är så svårt att få din päls blöt. För den så här avvisar allt vatten. Kom här så jag kan schamponera dig. Nej. Lugn. Oj, inga klor. Snälla. Kom här så jag kan smörja in schampot. Vad duktig du är, Selma. Oj. Nu ska vi skölja ur det här från pälsen. För det vill vi inte ha kvar. Ja. Hoppa ner därifrån. Oj. Ja, jag vet. Du tycker inte om det här. Jag tror nu vi behöver starta duschmotstycket. För annars kommer jag aldrig få ur allt vatten. Åh, du är så liten när du inte har hår, Selma. Oj, är det inte kul? Det är inte det. Men du är snart färdig. Jag måste bara skölja ur schampot väldigt noga. För du kan inte ha kvar det på huden. Nej, du kommer få eksem. Eftersom du inte förstör dina klor. Vilan. Oj. Jag är snart färdig. Du vill bara skölja extra noga så att jag vet att allt är borta.
Men du kommer vara så fin i pälsen sen. Ja. Jag ska bara krama ur vattnet från dig. Ja. Alltså du ser hemsk ut. Ja. Kom så ska du få bli en liten burrito. Oj, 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 oj. Så du inte fryser. Det gick ändå ganska snabbt, Selma. Ja. Du var så duktig. Du var så duktig. Åh, vad du var duktig. Denna handduken är jätteblöt nu, så vi får byta till en annan. Åh, du är så liten. Ska jag släppa ut dig? Kan du få gå och tvätta dig? Ja. Oj, oj, oj. Sådär. Alltså hon är så himla liten jämfört med Siri. Man ser det verkligen nu när hon så här inte har någon päls. Siri är liksom mer än dubbelt så stor som henne. Men alltså det gick faktiskt bättre än förväntat. Hon höll sig ändå ganska lugn. Hon så här fick inte så här mycket panik, så att hon så här började verkligen hoppa och typ riva en och klättra på en och sånt. För ibland gör hon det. Men jag tror faktiskt det hjälpte mycket att jag var ensam, att det bara var jag som gjorde det. För att ibland kan det vara lite väl mycket när det är vi båda. För då är liksom så här två stycken som håller fast henne. Och jag tror det blev för mycket för henne. Så jag tror det var mycket bättre att jag gjorde det själv. Och hon var helt klart mycket lugnare när jag bara så här hällde vatten på henne. När jag startade själva duschmotstycket så fick hon väldigt mycket mer panik. Men det var svårt att få bort allt schampot utan att liksom så här spola. Men nu ska hon bara få gå runt här och liksom tvätta sig. För det vill de ju alltid göra när de är blöta. Liksom slicka sig tårar typ. Alltså hon fryser ju nu. Jag ser det. Hon skakar. Men hon får lägga sig under en filt sen. Och värma sig liksom. Siri hjälper henne också. Siri håller också på att slicka på henne. Det gick jättemycket bättre än vad jag tänkte. Och det lossnade en hel del hår. När jag först. Alltså bara så här när jag bara sköljde. Och sen när jag liksom så här schamponerade. Så lossnade jättemycket hår. Så det var bra. Och alltså vet ni vad jag fick precis. Jag fick ett julkort från en av er som följer mig. Jag blir så himla glad. Det är verkligen jättesnällt. Tack så jättemycket. Till dig som skickade det här till mig. Jag ska sätta upp det på kylskåpet. Alltså nu när jag så här kollar på julkorten. Så kanske jag skulle ha skrivit mer. I julkortet som vi skickade. Mitt alarm började ringa här. Men jag skrev liksom bara så här. Där stod ju så här god jul och gott nytt år i kortet. Och så skrev jag bara önska Tova och Sebbe. Men jag kanske skulle ha skrivit någonting mer. Men jag vet inte. För jag vet inte hur man skickar julkort. Vi ska bara försöka kamma dig lite nu. Kamma lite försiktigt. Så pälsen torkar fint. Du är så duktig. Jo, du har blivit duschad och du blir kammad. Och du kommer vara så fin på julafton. Fryser du fortfarande? Jo. Men din päls har torkat jättesnabbt, Selma. Vill du ha mer godis? Selma! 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 Hon sprang in och gömde sig under sängen. Och så jag la lite godis till henne där. Stängde till dörren lite så att Siri inte går in och äter upp det. Men pälsen är så mycket bättre. Det var knappt någonting att liksom så här kamma ut. De knutarna som var där satt liksom inte så här fast, utan det var liksom så här lätt att få bort dem. De har liksom så här löst upp sig. Och hon ska bara få torka 100%. Och så ska jag kamma henne igen. Hennes päls torkar så himla snabbt. Så ikväll kanske jag kan kamma henne en till gång. Och så kommer hon vara så fin.
Alltså det har nästan hunnit bli mörkt här. Men jag har suttit och redigerat. Jag är äntligen färdig med den här vloggen också. Så jag ska bara exportera så jag kan ladda upp och sånt. Det är ju lite nu i slutspurten. Det är inte många dagar kvar till jul. Eller julafton. Alltså kolla, jag är typ helt blå om läpparna. Alltså jag fryser så mycket. Jag hatar att jag har ett linne på mig. Jag ska bara säga om min hoodie är torr. För den blir jätteblöt när jag duschar. Ställer man sig hängt den på tork. Men den kanske har hunnit bli torr. Nej. Fan. Den var fortfarande blöt. Alltså jag ska inte ljuga. Jag är lite mättad på vlogmas just nu. Det är jättekul. Det är jättekul att ladda upp en video varje dag. Det är jättekul att läsa era kommentarer varje dag. Allt är jättekul. Men jag börjar bli lite trött på att så här vlogga så ofta som jag gör. Jag har ingenting att säga typ. Jag pratar så mycket så jag vet inte vad jag ska säga mer. Det är lite jobbigt att redigera så mycket som jag gör. Det blir lite för mycket av det goda liksom. Så det ska bli väldigt, väldigt skönt med lite ledighet. Ja, men den 23 december, då tar jag ledighet. Eller den 22 på kvällen, då tar jag ledigt. Och det ska bli så skönt. Och jag hoppas att ni inte har tröttnat på det här. Jag hoppas att ni fortfarande tycker det är lika roligt med vlogmas. Jag är så himla glad att det är så många av er som tittar på det här. Det gör mig jätteglad. Och stort tack till alla er som kollar. Och ja, jag hoppas att ni tycker det är lika kul som jag tycker att det är. Vad kallt det är. Nu är bara så här den ena ljusslingan tänd i julgranen, märkte jag. Så tar vi den sista katten här. Nu råkade klockan bli jättemycket igen. Och jag har inte ens gjort min hudvårdsrutin. Och jag är så himla trött också så jag vet inte varför jag tvingade mig att sitta där och virka. Men jag är lite så halvstressad med virkningen för jag behöver ju bli klar. Jag tänkte att jag skulle öppna min julkalender också. Och jag tror inte, alltså så här, jag har visat den lite i vloggarna men jag har inte visat det så noga. Som jag kanske ska göra det idag. Jag har ju 3 stycken julkalendrar så vi kan börja med den första som är en sån här standard chokladkalender. Och där fick jag en sån här pytteliten chokladbit. Sen har jag den här från Lindt. Teddy. Rekommenderar verkligen denna om ni vill ha en lite mer så här spacad chokladkalender. Lindt choklad är ju skitgott. Och chokladet i den här har varit jättegod. Man får massa olika smaker och sånt här. Och när vi köpte den så var den på extra pris på Lindt. Så den kostar bara 89 kronor så det är inte så farligt ändå. Där var den. Så idag fick jag en sån här liten mjölkchoklad. Sen har jag den här Lego Star Wars kalendern. Och här är så här olika grejer varje dag. Som man får bygga ihop. Så man får en liten påse med Lego-delarna. Och så får man bygga ihop den. Och så är jag så här en sån här liten instruktion på hur man gör. På varje så här lapp. Eller lapp. Lucka som man öppnar. Jag ska inte bygga ihop den nu. För jag orkar faktiskt inte. Och det är alla. Men jag har Lego-kalendern har varit rolig. Det är kul att liksom så här få bygga ihop en liten grej. Varje dag. Och sen till slut så har man ju liksom. Ja men alla de här grejerna som är på framsidan. Det jag längtar mest efter. Det är den här. För de här ser ut som Selma. Alltså Siri ligger alltså upp sängen. Och hon ser så arg ut. Hon bara, vad fan sitter du här och väcker mig för? Förlåt Siri sen. Men jag ska vara tyst nu för jag ska gå och lägga mig. Men ni får det så jättebra så ses vi imorgon igen i nästa vlogg. Hejdå!